på sämsta tänkbara sätt och vräker sig galopp tillsammans med 6 Double Storm. Den tidiga ledaren är nummer 1 Tora Imp, röd och vit kusk Fredrik Widman. Tora Imp tar ledningen före nummer 2 Archer IT, gul kusk Mats Rånlund. Där bakom de två sitter en intressant häst, nummer 8 Maggie May, Ludde Colgini. Favoriten hittar ni allra längst bak, nummer 9 Trader Wick, Erik Adinsson, blå kusk. Tempot stenhårt i en 16 första varvet när första attacken kommer från loppets andrahands favorit nummer 11 Sandy Boy GT. Johnny Takte tar sig snabbt fram till ledande nummer 1 Tora Imp, där bakom fortfarande 8 Maggie May. Attack också från en av de mera betrodda, nummer 4 Rambling Roland Courchard. Längre bak försöker också 9 Trader Wick. 11 Sandy Boy GT kopplar snabbt greppet om Tora Imp som är slagen. Mindre än 300 meter återstår, där upploppsklockan ringer, då rycker Sandy Boy GT ifrån dem. Vad händer bakom? Rambling försöker, Maggie May försöker, allra längst ut 9 Trader Wick. Men här kommer 11 Sandy Boy GT som har pulveriserat konkurrenterna. Johnny Takter är ett mäktigt flyt för tillfället. Han vinner sin andra V5-seger denna afton med loppets andrahands favorit, dryga femhållsaren nummer 11 Sandy Boy GT. Där Kramer Cash vinner blir oddset drygt 62 gånger pengarna. Kramer Cash är en riktig klasshäst som nu gör comeback efter långt uppehåll. Favoriten nummer 10 Result ska försöka plocka in 20 meter på Kramer Cash och 40 meter på loppets andrahands favorit nummer 1 Sandy Bain. Långt lopp 3000 meter där den tidiga ledaren heter 2 Arnis har i ryggen 4 Vimo Antopop. Fram på tredje plats nummer 5 Colt Vajo med Solvallas Erik Svensson. Där bakom nummer 1 Sandy Bain, andrahands favoriten med Lars Thornberg. Favoriten har börjat lugnt och är långt ner i kön. 550 meter återstår av detta drygt 3 varv långa lopp när Sandy Bain nummer 1 har ledningen tillsammans med favoriten 10 Result. Där bakom försöker nummer 7 Roland Bär, vit kusk, Dan Widegren få kontakt. I högerkanten på bild så skymtar ni Johan Didens hopp Kramer Cash som hade långt fram när det var ett varv kvar men nu som är mycket gott gåendes. Full fart på loppet då när mindre än 300 meter återstår. På väg in mot upploppet kommer ett Sandy Bain, en knapp 4-oddsare. 10 Result, favoriten har det jobbigt. 7 Roland Bär räcker inte, så är det Kramer Cash ännu längre ut i banan som går fort. Ett Sandy Bain har fortfarande greppet ännu längre ut i banan. Kommer då Johan Didens nummer 8 Kramer Cash med sista frågan. Men det räcker inte fram till nummer 1 Sandy Bain som har utvecklat flera klasser och vinner en ny seger för lila kusk Lars Thornberg. Kvällens rätta dubbelkombination 11-1 betalar oddset 17-26. Och på V5 får drygt 6 000 vinnare vardera 275 kronor för den här rätta kombinationen.